Hej och välkommen till Alivskolan. Det första du möts av när du kommer till den här skolan är den fina nybyggda entrén som du ser bakom ryggen på mig. Ska vi ta en sväng in och titta lite grann? Häng med! När du kliver in i Alivskolan så är det första du möts av en stor, luftig och ljus entré. Här kommer att rymmas elevcafé. Det blir också en samlingsyta för både elever och lärare där man kan träffas och umgås.